Nu är vi i Stora Skedvi på hembygdsgården och bredvid mig så har jag Gertrud Nygårds och hon ska få berätta lite mera om Stora Skedvi-dräkten. Vad fin du är Gertrud, vad har du på dig? Jag har Skedvi-dräkten på mig. Ja. Som jag har när det behövs. Ja. Ja. Och vad består den utav för någonting då? Ja, skjortan. Ja. Och en blå kjol och röda livet. Och så ett grönt förkläde. Och här är vardagsdräkten. Du har vardagsdräkten på dig. Vardagsdräkten, säger de. Ja. Och den trivs jag bäst i, för jag är nog världens. Du är vardags. Ja. Ja. Och då är det lite ränder på det här förklädet också då? Och här är Skedvi chefsmönster. Ett vävmönster som är typiskt för Skedvi. Skedvi. Ja, Ja. det är Skedvi. Vad har den här dräkten för bakgrund egentligen? Det är säkert att det är 100 år sedan de började med Skedvi-dräkten. 100 år sedan? Ja. Men jag sydde den här på 1974. Ja. Visst var det Karl Trotzig som var här och tog fram dräkten va? Det var trots det här. Ja. Ja, det var det här. Och 1923 var han här och 1924 så stod den klar. Ja, Ja. då var det. Ja. Har du sytt din dräkt också? Ja, det har jag gjort. Ja. Jag har sytt men jag har inte vävt någonting. Inte Nej. vävt, men sytt. Ja. Och sen har du ju ett väldigt fint speciellt smycke. Vad är det för någonting Det då? är Skedvi-brosch. Och vad är det för motiv på Skedvi-broschen då? Det är älven och skogen och havet här. Åkrar. Åkrarna? Ja. Älven, skogen Ja. och åkrarna? Ja. Ja. Har jag. Ja. Där. I mitt knä så har ju jag något väldigt speciellt Ja. föremål. Det här kommer ju från samlingarna, eller hur? Ja, det har jag. Och det kallas för kråka. Ja, det gör det. Och det här var väl ett originalplagg tror jag som fanns i en gård. Ja, det ska jag ha gjort. Ja, i Rasbo Ja, tror jag. Och de här hade man ju på sig när det var oväder tror jag. ja. På Det måste här behövdes nog över åkrarna. Ja, på vissa platser så kallas det för ovädersluva eller urvädersluva. Jaha, ja. Men här kallas det för kråka. Ja. Och sen är det fodrat med Ja, den är ja. blå inuti. ja, och så är den fodrat eller stoppat med linaktig. Ja, det var linblå där Ja, inuti ja. här. Vilken väldigt speciell huvudbonad. Ja, det. Men sån där har inte du? Nej, det har jag. Nej. Nej. Är det någon som har någon sån här någon gång? Har du sett någon sån? Nej, det har jag inte gjort. Det Nej. har jag inte gjort. Kanske blir väldigt populärt Ja, nu det då. kanske Nu när de får se på den här. Ja, det kan. Ja, det var inte dumt. Men du, vi har ju lite fler plagg som ligger bredvid. Du har ju någonting som, nu har den ramlat ner på backen där, men vad är det för någonting då? Det är en yllesjal som jag har istället för jackan. Ja, Ja, och det här är mycket enklare förstås. ja. Och Här har ni en fin där- jacka. Ja, där är jackan. Det är sällan jag har haft den. Här, Men du har jag en har sån? den. Jag har den. Ja. Ja. Det här var inte din va, utan det här var någon annans. Ja, det där är Gunborgs. Ja. Gunborgs jacka. Ja. Men sen är det ju faktiskt någonting här. Ja, och det fick vi välja vad vi ville ha för färg när vi sydde. Ja. Så man kan ha lite olika färger Ja, inte ont. på bindmössan. Ja. Och sen, Du har en röd. jag har röd. Och sen är spetsen på. Men det är ingen skillnad liksom på olika högtider när man har grönt eller rött. Utan man Nej, kan, nej. du kan ha den när Ja, som helst. ja, det finns bara här. Och jättefina broderier. Ja, det tänk. Ja, men det där har jag sytt. Ja, roligt. Och här då? Och så den där bomullssjalen som också kom till henne nu för den var väl lite enklare att ha på sig än den här sidensjalen. Vet du när den här kom till då? Var det också så länge som 100 år sedan? Eller vad säger du? Nej.
Här är det inte. Det törs jag inte säga, men inte... Nej. Men inte så Nej. gammal som 100 år? Nej, det skulle man ha kunnat ta rätt på när det började med det här. Men här har jag. Ja. Men när har man den här då? Ja, istället för den här sidensjalen. Mera till vardags? Ja. Men ja, så där har jag inte. Nej. När använder du dräkten då? Ja, jag är med i Skövde kyrkokör. I kyrkokören? Ja, och då har vi många gånger som vi har dräkt med. Ja. Det är ju fint. Har du den på midsommar då eller? Ja, det har jag. Det har jag. Är ni här på hembygdsgården då och har firande? Ja, här är vi, men vi har också lite firande hemma själva också. Ja. Ja. Hur ofta ser man skävidräkten används då? Ja, det här är nog vid midsommar. Vid midsommar? Då är det nog Ja. mest. Ja. Ja. Då Men kan- sen så kan man ju ha dräkten vid bröllop och vid begravning kan man ha. Använda så här. Och det är väl användbar. Ja, då har man. Vad skulle du säga att dräkten betyder för dig då? Att det är skävigt. Att det är skävigt? Ja. Här. Ja. Ja. Är du stolt när du bär den då? Ja, här är jag. Ja. Här är jag. Ja. Ja. Men du, om man tittar nu på det här programmet och så känner man att en sån där dräkt skulle jag vilja ha. Vart ska man vända sig om man vill ha en skävidräkt idag? Ja, det. Här blir nog det hembygdsföreningar här. De har nog rätt på vem som kan hjälpa. Ja, Ja, här är det. då har de koll på om det är Då har någon de. som vill sälja eller... Ja, här har de. Finns det någon som väver upp tyger och så där idag? Vet du det? Nej, det vet jag. Vi har mycket. Och det här är vävt uppe i Stocksbro bystuga. Ja. Där har vi. Så det finns... Där, ja, och där finns en vävstol. Och jag vet att det är de som vill väva. Men ja, Ja. så är det någon som ska hålla i och börja med. Ja. Men jag tycker att det vore roligt om de satt upp en väv och de kunde väva. Ja. För jag vet att det är många unga som vill ha en skävidräkt. Det är det, ja. Det är det. Ja, då får vi ju uppmana dem nu då. Att de Nu får de sätta ja, fart. sätt fart. Ja. Det finns mycket nytt att göra då. Dels Ja. får man tillverka sig en Ja, sån det här tycker jag de skulle råska och sen mera tyger då naturligtvis. ja. Då. Ja. Ja, men vi ska ju få se lite olika varianter på dräkter snart. Men jag vill tacka dig så mycket för att vi fick komma hit och intervjua dig. Ja, tack för det. Ja. Stort tack! Tack ska du ha. Tack. Ja, här har vi en liten familj. Och det består av Gun-Britt som är klädd i högtidsdräkten dagen till ära. Och så har vi Nils i skävidräkten med finrocken på. Och så Emmy. Och så Edvin. Och hon har en dräkt som härstammar från Sigge i Överbyn. En gammal dräkt som kläder så fint. Och så Edvin. Ja, i skävidräkt. Också så fint. Ja.